Adam Lundqvist, talang med ett ganska nytt A-lagskontrakt. Dessutom allsvensk debut igår mot Brommapojkarna. Du fick 5 minuter. Hur kändes det? Det kändes kul. Allt slit man har lagt ner, det visar sig. Och så, ja, det var kul att få in och springa lite. Känns det generellt nu som du har närmat dig en plats i truppen eller i laget från du fick kontraktet? Ja, det gör det ju. Alltså, i början så var det mest gå upp och känna på det och lära av de äldre spelarna och ta vidare från vad de har och ge för råd och så. Och sen, ju längre tiden har gått så har jag känt att jag kom mer och mer in i det. Och sen det är klart att jag känns att jag närmar mig. Och det var ju ett kvitto på det här nu när jag fick göra debut, så att det var skönt. Vi vet ju att du har en väldigt känslig vänsterfot, vi som har följt dig. Vilken position vill du helst spela på, eller? Alltså jag har ju spelat in i mitt fält hela mitt liv, men jag kan också spela ytter. Så det är väl någon av de två positionerna som jag gillar mest. Kan man säga, du har ju varit med både i U19 och U21. Vad är den stora skillnaden? Nu är det svårt att säga som du bara gjorde 5 minuter mot Brommapojkarna, men kan man peka på något speciellt? Nej, men som alltid så tempot är ju högre. Och sen den individuella skickligheten tycker jag, det skiljer mycket. Alla är på en väldigt jämn nivå och sen är det få spel som sticker ut. Det är kul att vara med och känna på det. Ja, tempot är väl den största skillnaden tycker jag. Då ska vi göra så, berätta lite om dig själv. Jag tror att det är ganska många som är nyfikna om dig, Adam. Din bakgrund och så vidare. Ja, vad kan man säga? Jag är ambitiös, ödmjuk. Kommer från Nyköping från början. Där jag spelat i Nyköpings BIS hela mitt liv. Och sen så flyttade jag hit när jag var 16. Och så har jag väl klättrat och gjort ungdomsleden. Och sen nu i sommaren så blir jag belönad med ett A-lagskontrakt. Så att det är väl kort och gott en bra summering tycker jag. Mm. Det är spännande att följa din karriär, Adam. Trots allt är det väl nästa år som kommer till att gälla riktigt för dig. Ja, alltså det är väl det jag har siktat på hela tiden. Att komma upp det här året, förhoppningsvis få med att hoppa in och känna på det och komma in i laget, och sen nästa år, det är då vi verkligen ska växla tempo. Härligt att höra, Adam. Lycka till. Tack så mycket.